Hej, jag heter Erik och jag ställer ut här på Abesita. Mitt projekt heter Lost in Morbital Thoughts och behandlar selfie-turism. Det vill säga det här suget att vi kan inte åka någonstans i världen utan att ta en selfie, oavsett om det är Eiffeltornet, framför ett vattenfall eller vad det nu är för någonting. Det här projektet började för över 10 år sedan när jag skulle åka till Island för första gången. Och jag scoutade miljöer att fotografera i. Och upptäckte att det var väldigt mycket likartade bilder. Det här var samtidigt som Instagram hade lanserats. Vilket gjorde att alla bilder hade en geotag. Så man visste precis var bilderna var tagna någonstans. Jag funderar då, varför ska jag ta med mig min kamera överhuvudtaget? Jag måste hitta någon anledning till att överhuvudtaget ta en bild. Och då startade den här idén om att jag skulle fotografera mig själv, men som ett alter ego. Så det här gav mig ett mandat att kunna uppföra mig, bete mig framför kameran utan att det var jag personligen som syntes i bild. Clownen har ju också en historia att har alltid haft en del hos konstnärer genom historien. Allt ifrån narren som kunde berätta sanningen för kungen utan att bli halshuggen till Picasso och många andra som har använt clownen som ett redskap, en farkost att utforska olika andra sidor av sig själv. Clownen är också en del av en väldigt tight community, en tight familj, cirkusen. Där alla som befinner sig i cirkusen, om man plockar ut dem ur sin miljö, cirkustältet, placerar dem ute på gatorna, så blir det någonting som är off, någonting som inte stämmer. Se en elefant på en vanlig gågata är någonting som inte är konstigt. Och se starka Alfred komma och bärandes på grejer med sin leopard tangas blir inte heller någonting som stämmer överens. Så det var också en grej det här med att hitta någonting som verkligen stack ut från de här miljöerna som jag fotograferar i.